Roligt att få vara här. Nu har vi många här framför oss. Härligt. Chris? Det är så många. Härligt, tack. Och då funkar den här också, antar jag. Ja, Jeanette Fors-André heter jag och jag jobbar dagligen med akut krishantering och medierådgivning och har de två senaste åren framför allt sett en märkbar förändring i hur man använder sociala medier i en eskalerande kris. När företagen är som mest sköra, sårbara, då är i alla fall min ambition som krishanterare att ringa in faran, dämpa skadan, minimera den här skadan så gott det går, så långt det är möjligt, genom en hållbar strategi. Och i den här strategin så har sociala medier blivit en allt viktigare del. För sociala medier är en fantastisk möjlighet. Sociala medier, jag brukar säga att i traditionell media så är du alltid en gäst i journalistens story. Journalisten äger berättelsen, sätter vinkeln, sätter, tilldelar dig en roll, väljer ut vilka citat som ska komma med, om det kommer med några citat. Men i sociala medier så äger du dina egna budskap. Du kan utveckla dina argument. Du kan berätta din story precis som du vill på ditt sätt, med dina egna ord, och få en spridning. Rätt hanterat så kan du inte bara påverka vad dina kunder och övriga målgrupper tycker och tänker om dig. Du kan också faktiskt vända bilden som media kanske sätter. Och därigenom också minimera den mediala krisen. Men med de här fina möjligheterna så kommer det förstås också en baksida. De här riskerna som ni också har pratat om tidigare under dagen. Hatet, hoten, dreven. Den här pöbelmentaliteten som jag kallar den för. Den här elektroniska lynchmobben som fäller domar. Utan att bevis ens anses vara något relevant. Det spelar ingen roll vad som stämmer och vad som inte stämmer. Där bristen på källkritik gör att faktafel, spekulationer, lögner sprids inte bara till din närmsta krets utan också till en obegränsad publik som står och tittar på. Till och med hejar när det går åt helvete, va? Och den här masseffekten, den driver också tonaliteten i journalistiken och vice versa. Och det gör också att dreven idag blir så mycket mer utdragna än tidigare. För att drevet går liksom att pinpointa mot två olika block. Journalistiken här och allmänheten i sociala medier här. Så det blir en långvarigare kris många gånger idag jämfört med tidigare. För att klara av din krishantering i sociala medier så krävs två ben att stå på. Det första benet, det är ju det här. Att lägga grunden i fredstid, långt innan krisen kommer. Att skapa den här krockkudden som dämpar smällen när det sker. För det kommer att ske, som vi hörde inledningsvis här också. Frågan är ju när det sker, inte om det sker. Och i det här förebyggande arbetet så finns det en del grundläggande blockstenar eller som är en förutsättning för att du ska lyckas. Jag går inte in på alla de här, men värt att nämna är ju den första till exempel. Skriv aldrig något du aldrig skulle skrika rakt ut på torget. Det är så grundläggande men ändå så svårt.
Senast förra veckan så var det en moderat politiker som kallade en S-minister för hora i en direktsänd YouTube-klipp. Något som aldrig skulle ha hänt ute på torget. Och det här får ju enorma konsekvenser. Den personen själv fick sparken och Moderaternas kommunikationschef fick lämna sin post. Och det här bevisar ju återigen att vi kan inte se sociala medier som en isolerad entitet som lever vid sidan om verksamheten eller som lever vid sidan om kommunikationsavdelningen. Det är en integrerad del av kommunikationen. Ska stärka verksamheten, ska stärka bilden av dig som organisation och ska spegla dina värderingar. Ingenting annat. Värt att nämna är också att fastställa mandat och rutiner för sociala medier. Vad händer när det går åt helvete? Vem gör vad? Vem äger kanalen? Och vem äger budskapet? För det ska inte vara samma. För det mesta är det inte samma person. Och inkludera de rutinerna i den övergripande krisplanen. Precis som vi inkluderar mediehanteringen i krisplanen. Är ni med? Det andra benet att stå på, som också är en förutsättning för en lyckad krishantering, det är att ta ett systematiskt samlat grepp när det väl händer. När krisen kommer. Jag möter den här känslan varje dag i mitt praktiska arbete med företagsledare. Den här känslan av panik, ångest, rädslan för att göra fel. Och rädslan för att göra fel gör också att du misslyckas. Ofta så är det ju så, för att du agerar på ett sådant sätt som inte är, du reflekterar inte över hur du gör, hur du agerar. Och då blir det genast fel. Så hur gör man då? Hur gör man för att inte hamna i den känslan? För det som händer är att du, när du hamnar i panik så minskar också planeringshorisonten. Du ser inte ens vilka beslut du kan fatta. Du ser inte vägen framåt. Det enda du känner är just, det här är åt helvete. Det spelar ingen roll vad jag gör längre. Det kommer inte gå bra. Oavsett vad jag säger eller gör så blir det fel. Så hur gör man? Jag har 8 tips med mig. Mer än så hinner vi tyvärr inte idag. Det här är något som man kan prata om i timmar. Men 8 tips. Det absolut första, agera aldrig i panik eller affekt. Arbeta strukturerat och systematiskt redan från början, minut 1, när det smäller till. Annars är det väldigt lätt att tappa kontrollen och känna att man blir belägrad. Och infinner sig den känslan, ja, då har man en uppförsbacke. Enormt svårt. Två. Bekräfta väldigt tidigt att du uppmärksammat kritiken. Kan du inte bemöta direkt utan måste ta in det här i organisationen. Ta reda på vad som har hänt. Reda ut hur det ligger till. Vad stämmer i kritiken? Vad stämmer inte? Så säg det. Köp den här tiden för att förbereda dig. Och säg att du återkommer så snart du bara kan. Tre. När ett eventuellt drev är under uppsegling och du gör den här bedömningen att det kommer att eskalera. Det stannar inte där. Var då snabb med att själv skriva en statusuppdatering eller äga din kommunikation. Och det ska ske väldigt snabbt. Men fortfarande med förberedelse, så att säga. Eller hur? Sociala medier undantas inte från de här framgångsfaktorerna som annars finns i krishantering. Du ska förbereda, du ska analysera, du ska ta fram hållbara budskap och argument som håller hela vägen. Och sen ska dina budskap spegla sig i all din kommunikation. 4. Hur ska då en sån statusuppdatering se ut? Om vi tänker rent konkret. Då skulle jag säga att plocka hem den här diskussionen
om det är kritik, avslöjande, drev, vad du nu är för någonting. Plocka hem det till en egen kanal där du kan utveckla vad som har hänt. Berätta dina argument med dina egna ord helt enkelt. Och sen länka i dina sociala kanaler. Återigen, potentialen i sociala medier är att du äger dina egna budskap. Du kan berätta storyn precis hur du vill, från början till slut om du vill. Men då måste du ju äga dina budskap i ett samlat format. Och det här är ett bra sätt att göra det på. Fem. Skapa närhet till epicentrum, till själva händelsen, det som har hänt. Det kan handla om att fota en produkt som ska återkallas. Det kan handla om att länka till nyheten där den här kritiken har uppstått. Men det handlar i grunden om att underlätta för andra att sätta det här i ett sammanhang. För vad händer annars? Folk sätter själva det här sammanhanget. Det är det som kallas för sensemaking. Det är så vi människor funkar. Psyket funkar så. Vi börjar dra i olika pusselbitar och sen plötsligt så är den här bilden helt off. Det stämmer inte alls överens med verkligheten. Men om ni själva sätter det här i ett sammanhang så minskar det gapet. 6. Om du tappar kontrollen över situationen och du känner att du mäktar inte med tempot, det väller in kommentarer, det väller in kritik, du mäktar inte med det helt enkelt. Ta ett steg tillbaka. Andas. Skriv egna statusuppdateringar och tänk tematiskt. I ena uppdateringen så kan du skriva vad som har hänt, vad du har gjort åt det. I den andra så kan du skriva, kanske bemöta kritiken av din krishantering. I den tredje kanske det blir något helt annat. Men tänk tematiskt, bryt ner det. Återigen, hjälp folk sätta saker i ett sammanhang. 7. Var tyst ibland. Det kan vara så att 7 ilskna kommentarer inte påverkar ditt rykte och förtroendet för dig. Och då kan det vara så att bedömningen blir att vi avvaktar. Vi behöver inte göra någonting. Sätt det här på bevakning. Är det osaklig kritik som man inte bemöter inledningsvis så finns det alltid de här varumärkesambassadörerna som hejar, peppar, skriver hjärta, hjärta, hjärta och på något sätt stöttar dig i det. Och det väger ju 1000 gånger starkare än om du själv hade gått ut. Det här kan ju också liknas vid, om vi tar Swedbanks sparkade vd som gav en intervju i media och sen gjorde han sig totalt osynlig för journalister mitt i drevet. Man kommer inte fram när det är så starkt och så hetskt på något sätt. Och då blir det ju sen lättare att göra comeback. Och då, när det är lugnt, normalt, normala förhållanden igen, komma fram och berätta sin story. Åtta. Radera, dölj, blocka personer när du måste. Det finns, sociala medier ska vara öppet. Transparens, A och O. Öppenhet, A och O. Dialog, jätteviktigt. Men det finns också en gräns. Och gränsen går vid hat, hot, personliga angrepp och olagligt innehåll. Så var inte rädda för att blocka när ni måste. Och avslutningsvis, never let a crisis go to waste, som det så fint heter. Det går inte att säga det lika fint på svenska. Men det handlar på något sätt om att varje kris måste leda till någonting bra. Till förbättringsåtgärder, konkreta förbättringar i verksamheten. Annars har ni inte gjort en bra utvärdering skulle jag säga. Det finns alltid någonting bra att göra efter en kris. Och gör inte det så har man inte gjort läxan. Så utvärdera, dra lärdomar,
Just när det handlar om sociala medier och digitala kanaler generellt, då kan man ju också utvärdera sin handlingsplan. Hur jobbade vi? Hur snabbt gick det? Gick snabbheten före korrektheten i informationen? Eller hur såg balansen ut? Hur kan vi effektivisera det här nästa gång? Hur väl länkade sociala medier in i krisarbetet på riktigt? För det är det handlar om. Hur jobbade vi tillsammans med kommunikationsavdelning, med krisgruppen? Och följ upp frågan. Det här kan jag prata om i timmar. Som ni kanske märker så går det ju väldigt fort. Är ni intresserade av mer så har jag med mig den senaste boken När drevet går till ett rabatterat pris. Kan ni köpa av mig här efteråt. Har jag gjort lite reklam för den också. Jättebra. Men vi hinner med lite frågor tror jag. Någon som har en fråga? Vi kan ta Grand Hotel-incidenten. Hur tycker du att den hanterades? Ja, den hanterades inledningsvis väldigt, väldigt fel. För de skulle aldrig ha arrangerat det här från början. Men när krisen väl är där så att säga, skadan är redan skedd, kunderna flyr, drevet pågår, allmänheten går in och liksom trycker ner betygen på nätet och det här bara fortsätter, så fanns det ingenting annat att göra än att faktiskt pudla och ta det här steget tillbaka, börja om. Det var fel, det här gör vi i fortsättningen. Så i det fallet så fanns det faktiskt ingenting annat att göra i min bok i alla fall. Fortsätter, är det alltid rätt att pudla? Nej, står man för det som har hänt, står man för de värderingarna, för den delen som har gått snett, då ska man inte pudla. Men här var det ju uppenbart att det var faktiskt fel. Och det går inte att rädda den situationen på ett annat sätt än att pudla. Någon mer fråga? Oj. Ett exempel som har fungerat ganska bra. Ja. Det här är ju så svårt och ni förstår ju säkert varför. Och det är för att en bra krishantering syns inte. Det blir ju aldrig en kris. Och det är också den bästa krishanteringen. Det är ju den som ser till att krisen aldrig uppstår. Och därför så är det ju alltid så svårt att se dem. Nu står det helt stilla faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Vad sa du? Aida. Ja, fantastisk krishantering från början till slut. Mänskligt fel, eller ja, dåligt omdöme också. Men som hanterades rätt från början till slut. Och som innebär också att när man har tagit på sig ett sånt ansvar, återigen så blir det ju lättare också att göra comeback. Och där fick hon ju istället kritik för att ha lämnat sin post. Men det är ju liksom, man kan inte göra alla nöjda. Man måste på något sätt göra det man själv tror på också och vinner mest på. För det är också det handlar om, att som sagt ringa in faran och minimera skadan. Och det här var det bästa hon kunde göra. Jag och Sara jobbar ju med jämna mellanrum också med krishantering på sociala medier. Din bild av hur det har utvecklats de senaste året skulle jag nog säga. Vad ser vi idag liksom, just sociala medier och kriser? Jag ser det väldigt mycket. Jag ser att det finns ett behov av att på något sätt länka sociala medier samman med det övergripande kommunikationsarbetet. För gör man inte det så uppstår de här problemen som jag nämnde tidigare. Och jag ser också att det finns en vilja att göra det, men också en enorm rädsla för mängden kritik som uppstår. Oavsett vad man gör, finns det vissa som känner, så blir det fel. Gör vi det här så får vi skit. Gör vi det här så får vi också skit. Så vad ska vi göra då? Det är en slags uppgivenhet. Och den är farlig.
Mer fråga? Där, kolla. Jag tog andetag så. Ja, skrik, så upprepar jag. Oj, det var många frågor. Får se om jag minns delarna i det här. Företag lär sig, ja. Drar lärdomar av andra kriser och av egna kriser, ja. Men när det väl smäller så är det många som hamnar i just den här bilden som jag visade. I panik, rädsla och gör fel saker. Det är som mänskligt. Det är ju en sak. Den andra saken är att ja, du behöver kategorisera. Du behöver göra den här analysen av vilka är de största påverkansfaktorerna. Opinionsbildarna. Vilka följer oss på Twitter? Det kan vara 5 personer som är jättestarka men som, ja, som driver det här drevet hur långt som helst. Just för att de har ett starkt kontaktnät. Så att allt som gör att du är förberedd i förväg, ja, det ska analyseras och på något sätt utvärderas också. Men sen kan man ju aldrig heller luta sig tillbaka och känna att det här behöver vi inte hantera för att nej, det är ingen stor sak. För då hamnar du i ett läge där du hamnar ju alltid i ett underläge som gör att du sen också hamnar i en försvarsställning, ser inte de här valmöjligheterna och då är det ju för sent. Så återigen, analysera varje situation för vad den är, här och nu. Varje situation är ju helt unik och det kan låta så klyschigt, men så är det. Alla situationer är helt unika och måste ta som hand på det sättet också. Analysen är A och O. Bara en grej som, jag jobbar ju som planner och jag och Sara jobbar mycket med målgrupper och tittar på sånt. Där man idag måste kanske börja titta på att dels vilken är vår målgrupp vi vill nå. Vilken är faktiskt vår antimålgrupp. De som med stor sannolikhet kommer irriteras på det vi gör. Och förstå dem på samma sätt som vi kanske förstår vår målgrupp. Vad är deras behov, vad är deras triggerpunkter för att undvika de delarna i kanske en kampanj eller liknande. Det är en av de delar man börjar se i Audi och så. Ja, men precis. Och, så. Och sen tror jag en viktig del som då Jesper kommer på slutet lära oss allting om är ju att det finns ju professionella bråkare. Ja, så är det. På sociala medier. Man känner igen samma personer i nästan alla kriser. Apropå Audi där, om jag får bara snabbt flika in. Det finns ju ingen lagom i krishantering, för då blir det, så då går det åt helvete på riktigt. Så där är det ju viktigt, oavsett vad det är för kris, att ta ställning. Antingen så stöttar vi det här 100%, vi backar upp. Eller så tar vi avstånd 100% och låter bli. Är ni med? För det här med lagom och liksom en klapp på axeln fast när det var fel, det funkar liksom inte. Då kan man räkna med ett rev. Och där var ju Audi lite kanske flaky. För först så sa jag, men vi gillar sådana som är progressiva och så och stod bakom kakan. Mm. Och sen plötsligt så hade de då äntligen googlat och vände så här, nej, sånt här vill vi inte veta om. Ja. Så det är ju kanske, och det är ju också en sak vi har sett väldigt mycket i höst. Mm. Man vänder fram och tillbaka, ja, sa samma. Det har varit mycket. Jag menar, vi har haft bokmässan som vände 2 gånger på grund av olika saker.
Och som, självklart, det handlar ju om svårigheter med att hantering av vad heter det, avtal och liknande. Så, men det är svårt. Mm. Vi är inne i en svårare situation. Mm. Så är det. Vad får ängsligheten för effekt? Från företagen? Det är otydligheten. Otydligheten gör att omgivningen uppfattar det som att antingen tar du det inte på allvar, och det gillar vi inte. Eller så är du själv osäker, och det gillar vi inte heller. Och då börjar den här sensemakingen att på något sätt gå hur långt som helst. Och i grund och botten så handlar det om att försvara ditt förtroendekapital. Och det gör du genom att starkt ta ställning för det ena eller det andra. Så återigen, det där med lagom gillar vi inte i krishantering i alla fall. Tack så hemskt mycket. Tack. Fantastiskt. Ja, men tack snälla.